En person med kort brunt hår och skäggstubb sitter i en grå fåtölj i ett kontor. Vem är Kalle Klick? Kalle Klick är huvudpersonen i min nya roman, Balladen om Kalle Klick, som är en satir som utspelar sig i kvällstidningsmiljö. Och just Kalle då, huvudpersonen, är den mest skamlösa reporten man kan tänka sig. Han offrar vad som helst, vilka principer som helst, om man nu har några principer till att börja med. Det är också tveksamt. Vad som helst för att få de här klicken, sidvisningarna. Det är det han brinner för. Det är därför han är journalist, bara för att dra in klicken. Han bryr sig inte om nyhetsförmedling, han bryr sig inte om innehåll, han bryr sig inte om vilket ansvar han har gentemot samhällsmedborgaren, utan han bryr sig bara om klicken. Och jag ser väl Kalle lite som en symbol för det värsta av medieutvecklingen, om man ser de senaste 10 åren. Journalistiken har blivit mer och mer datadriven, mer och mer avhängig vad som klickar, helt enkelt, vad som läses. Och Kalle är den liksom mörka sidan, den andra sidan av det myntet, helt enkelt. Han är min pelagikvist dvärgen. Han är liksom en symbol för ondskan på något sätt. Finns Kalle Klick på riktigt? Kalle Klick är ett amalgam av de värsta sidorna hos journalister. Och jag tror vi alla har lite Kalle Klick i oss, men ingen är Kalle Klick fullt ut. Jag har definitivt lite av Kalle Klick i mig. Men hade jag varit Kalle Klick fullt ut, så hade jag inte vågat visa mig framför kameran. För han är en bad guy, helt klart. Varför skrev du boken? Jag skrev boken för att jag tyckte att det saknades den här typen av skildring. Journalister är ju ganska vanligt förekommande som karaktärer i både bok och film. Men det är också, då är det alltid en viss typ av journalist som skildras. Oftast är det hjälteskildringar, spelat på film. Modiga, heroiska murvlar som drivs av en aldrig sinande törst efter sanningen och det här avslöjandet som ska omkullkasta allt. Min huvudperson då är en helt annan sort. Dels för att han inte drivs av den här lusten efter det stora skopet. Han bryr sig bara om klicken. Men kanske framförallt för att han är inte ute på fältet och rör sig. Och det är journalister relativt sällan nu för tiden, om man kollar på hur många publiceringar som görs på en tidning. De allra flesta artiklarna skrivs från ett skrivbord. Och Kalle Klick skryter om att han inte varit ute på fältet på 10 år. Han är en av de här drönarreporterna som skriver de här brukstexterna, som är de som läses av allra flest människor. Vart kan man ta med sig från boken? Jag hoppas framförallt att man ska ha blivit underhållen. För den är skriven som en rolig bok. Det är en satir. Det är ingen fackbok om journalistik på det sättet. Det är en verklighetsnära satir, skulle jag vilja säga. Men den är också överdriven, som satir får lov att vara. Så jag hoppas att man skrattar flera gånger. Det är målet. Sen hoppas jag väl att om man inte är i branschen, även om man är i den, att man får en lite bättre bild än vad man hade innan om hur kvällstidningsjournalistiken kan funka när det är som absolut sämst. Och hur den här datadrivna journalistiken, hur den kan påverka innehållet på ett sätt som jag inte är helt hundra på att alla kunde förutse när de här siffrorna började dyka upp. Det är ganska mycket som hänt, både på sajterna och på sociala medier, och hur journalister väljer att verka där, som jag tror att jag, eller som i alla fall försökt fånga i den här boken. Så jag hoppas att folk blir både roade och eventuellt oroade då, om man brinner för medier och mediekritik. Blir man expert på clickbait genom att läsa boken? Det får vi se om den kan funka liksom som en sån guide för att undvika clickbait. Men lite så är det väl. Alltså det är väl också, eftersom jag är en clickbait-expert, har jobbat väldigt mycket med clickbait, så lite är det så att jag visar mina bästa kort nu. Jag visar min bästa hand.
Så om du läser, den är inte skriven så, men om du läser den här boken med planen att lära dig clickbait, så ja, du får några pointers, kan jag säga.